som hämtar den här bilen, men så är det. Nej men du. Jag ska hämta min jacka i min bil bara. Kan du ta den här? Ja. Det ramlar liksom ett strumpor ur min bil när jag river den. Nej. Blöt var det då?
Åh, kan du kolla, den är öppnad och den är borta. Ja, men vi har ju öppnat den. Ja, men, nej, vi gjorde inte det. Öppnade inte vi den och tittade? Nej, vi skulle ju spara den för vi visste inte hur vi skulle lägga den med den där. Den är helt borta. Vadå, menar du att det är folk som går in i din bil? Nej, det kan man väl inte göra. För dig. Här? Ja. Jaha, här är den. Ja, då måste vi öppna den. Vill du? Ja. Testa den? Ja. Du kan ju skaffa någonting som gör att den står lite så här. Ja, det är bara att lägga någonting under egentligen. Ja, en liten post-it. Lappen. Ja. Sån. Ja. Eller inte fixa. Okej. Okay. Fan varmt var inne. Men jag har dragit ner den nu. Pinsamt tyst. Ja, men jag vet inte att det ska bli. Den var inte stängd. Nej, jag trodde du skulle hoppa ut. Jag hörde att den var inte stängd. Jag trodde det var sista droppen. Nej. Jag höll på att följa med. Jag tror att han ska. Men du kan ju köra in på en parkering om han ska. Nej. Jag hade ju kunnat kört om honom där. Ser inte till. Han kanske gör det. Alltså lite åt sidan ska man ju inte in på parkeringsrutorna. Mm. Alltså, vad gör du? Är den på den första? Kommer ha den här också. Mm. Alltså jag skulle inte tycka att det här är en parkering. Det är det. Jag såg rutan där. Thank you.
titta rakt fram. Så. Det här känns inte bra. Det här känns inte bra. Vad sa du? Kan du duscha efter också? Jag vill duscha nu. Jo, men du kan ju duscha efter majbrasan också. Men jag vill inte. Nej. Hoppa tillbaka till den. Ska den vara vänd sådär då? Nej, jag tycker nästan det. Ja. Då är allting öppet och de kan sitta här och så här. Ja. Jättebra. Ja, du kan sitta sådär. Men du har en ny tallrik den här dagen, jag menar det. Ja. Om man är ny. Så är det i vår. Ja, bra det.